Vi bangade ur. Med en fin, liksom, en liten trall här. Nu händer det grejer bakom oss. Oj, det brinner där borta. Det fanns ingenting vi kunde göra och vi vill ju inte vara i vägen för räddningstjänst och så. Välkomna till en ny vlogg, om jag inte sagt det. Jag och broder min, vi ska åka buss. Vi är inte så pepp. Men vi ska in till staden. Nej, vi ska inte in till stan. Men det känns som att vi ska in till stan. Vi ska lämna Tyresö. Och ta lite drinkar med Alexandra. Hans andra hälft. Och sen kommer Daniel in och så ska vi fira att Alexandra ska börja jobba med oss. Så himla roligt. Så vi ska in och käka middag. Och dricka lite gott. Och bara ha det så himla trevligt. Men jag tryckte redan där ute. Daniel och Leo åkte precis, klockan är typ 11. De åkte precis iväg på en fotbollsdag som Leos lag har anordnat. Så de kommer vara borta fram till typ 9 ikväll. Det vill säga jag har 10 timmars egen tid utan bil. Så jag är strandsatt. Men det känns så mysigt. Jag har så mycket bra planerat. Först ska jag göra lite jobb. Sen tänkte jag nog faktiskt någon gång under eftermiddagen lägga mig, ta på mig bikini, typ ta en kall dusch och sen ska jag typ lägga mig i en solstol. Kanske med ett glas vin och bara njuta. Och sen, då går vi in och då ska jag redigera lite till. Jag ska boka de sista boendena i Italien för att vi bangade ur. Och vi tänkte att vi bokar alla boenden. Men alla boenden har liksom att du kan avboka med typ en dag innan. Så att om det är så att vi vill ändra rutten på något sätt så är det fortfarande möjligt. Men vi tänkte att vi bokar alla boenden typ fram till alltså så här sista anstalten i Italien. Och sen håller vi det öppet. För då behöver vi inte stressa hem om vi inte vill. Vi kan ha en extra natt i Italien eller en extra natt i Österrike. Och sen ska jag typ kolla på serier och äta chips. Det ska jag göra. Men tänk om den biter mig. Den biter inte, de biter inte. Leo håller i såna där. Ja, du är modigare än mig. Ja. Den har ju en tunga. Men det är så... Alltså gud, de är så söta. Hej. De är väldigt fina. Shit, vad långt du har kommit. Ja, tycker du? Ja. Jag har varit överdrivet noggrann. Jag använde lite... Se till när jag tittar att man inte ska bygga så här. Jag har använt det jag haft hemma. Ja. Det är galet mycket knott nu, bara så att du vet. Jag vet. Jag har säkert 100 knoppet. Ja. För att det har regnat, de älskar det här. Jag får inte avbryta på grund av knoppen. Ja, det är, alltså, helt, har... alltså, det är helt sjuka mängder alltså. Förstår ni hur fint det kommer bli med en fin, liksom, en liten trall här. Med den här fina muren i bakgrunden. Vad är det för dag? Vad är det för dag idag, Leo? Alltså, jag har haft min avslutning, men det är min sista dag. Ja, sista dag. På fritidsen är det riktigt sommarlov. Sommarlov. Oj, nu händer det grejer bakom oss. Oj, det brinner där borta. Shit, det brinner. Den glada stämningen försvann. Gud, men jag fick så klump i magen. Vi lämnade Leo. När vi kör in på liksom skolparkeringen så ser vi brandrök. Inte från skolan, men
liksom, en bit bort. Och såklart så tänker man ju genast, för min pappa och min bror bor ju precis där. Och röken var ju liksom typ där de bor. Så vi lämnade Leo i skolan och skyndade oss dit. Det var inte min pappa eller brors hus. Däremot var det ett hus, ja, men i närheten. Och det var helt överantänt. Det var så hemskt att se. Jag känner inte de som bodde där, men jag vet att det är en, ja, men, en typ far och son som har liksom byggt det från grunden liksom själva. Det är en barnfamilj som bor där. Och de har barn, de som bor där, som går i Leos skola. Jag har alltid tyckt att bränder är väldigt... ja, men någonting jag verkligen har haft respekt för och varit rädd för ända sedan jag var liten. Men det var jätteobehagligt. Jag har aldrig sett ett hus liksom på så nära håll och så överantänt. Ja, men de har ju liksom byggt det där helt själva. Jättemånga brandbilar, inga skadade när vi var där. Man känner sig ju liksom dum när man lämnar, för då känns det som att, ja, vi kan liksom lämna det här. Rör inte oss, vi kan åka därifrån. Och det, men samtidigt så vet man att det fanns ingenting vi kunde göra. Och vi vill ju inte vara i vägen för räddningstjänst och så. Men, nej, men det var jättehemskt bara. Jag tänker att vi tar en paus nu. Jag ska samla mig lite. Sen ska jag jobba lite. Vi hade ändå tänkt att jobba hemifrån idag. För att bara kanske köra halvfart. Leo ska gå till ett idag bara. Men ja, sen blev det ju det här och man blev lite tiltad. Men jag ska försöka samla tankarna nu, få lite jobb gjort. Sen är planen att jag och Daniel ska fortsätta med trallen i eftermiddag. Okej, nu ska jag åka och hämta vid bussen. Tänkte bara visa hur långt Daniel har kommit med ramverket här på den kommande uteplatsen. Utplats? Va? Nej, det måste ju... komma på och kalla det någonting annat. Vad heter det när man bara har en trall? Patio. Är det så det heter? Patio. Ja, skitsamma. Dagen gjorde klart typ regelverket igår. Kolla vad tjusigt. Jag har tagit ett örngott med kikärtor i. Och gjort som en liten... där jag kan ha kameran på när jag åker bil. Eftersom att det alltid blir så himla fel med vart jag ska placera den. Hur som haver, jag och Daniel ska passa på att åka till Ikea nu när vi Leo har någon att hänga med. Och sen ska vi äta på en pizza, en napolitansk pizzeria som ligger typ i närheten. Och sen ska vi åka hem. Vi ska inte göra någon markfärd, det kanske typ åka handla på Willys eller någonting väldigt romantiskt. Grejen är det att när man går från att ha noll timmars avlastning eller vad man ska säga till att helt plötsligt ha då 8 timmar i månaden, och vi har det ju uppdelat som sagt 4 timmar åt gången, så vi är liksom inte vana att, ja, ha så väldigt mycket. Nej, men det jag skulle säga var att det känns lite bortskämt att det blir så här, men vad då ska vi varannan vecka typ vad då gå ut och äta? Det känns ju lite för lyxigt. Men samtidigt så vet jag ju att tiden innan barn och många som har barn, alltså det som har hjälp av liksom så där, alltså 2 gånger i månaden att gå ut med sin andra hälft är liksom inte mycket. Alltså nu snackar vi ju liksom inte gå ut och festa och gå ut, utan vi pratar att gå ut och äta. Så. Men ja, det är ovant. Det är ovant. Och jag vet att ja, men i regel då så är det ju liksom, det är 4 timmar gången som hon är hos oss och 2 gånger i månaden då. Vi har 8 timmar LSS godkänt i månaden. Da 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 da
Mamma fyller år då. Nej, jag skämtar. Hon är inte lust där. Hon hade aldrig fått så här fin. Nej, jag skämtar. Hon hade fått finare. Det här är inte ens fint. Alltså, titta. Titta här liksom. Jättefint. Har du gjort det här fina? Vänta, jag glömde. Men du måste ta ner alla telefoner. Fula telefoner och det. Så bästa. Smaka. Nej, det är fläck nu på linsen. Hundra procent värt det. Ska vi äta det här och kolla på... Ost och kex och titta på någonting. Mm. Det är det bästa som finns. Mm. Ska göra mig lite i ordning. Daniela kommer hit. Men jag är så... segstartad. Jag har varit det nu typ 2-3 dagar. Det är såhär... riktigt... låg. På energi. Och... jag ska inte säga att jag är ledsen, för det är jag inte. Men jag kanske är lite... ja, jag vet inte. Jag känner mig bara lite låg. Helt enkelt. Jo, jag funderar på om jag ska åka till affären. Kanske. För att hon är inte här först. Ja, men om en timme. 45 minuter tidigast. 45 minuter. Så jag funderade på om jag ska åka iväg till Coop. Och köpa lite... plock. Av olika saker bara. Känner ju lite att jag har tappat det faktiskt där med fåglarna. Häromdagen så såg jag när jag satt och jobbade en ekorre som var på väg upp i trädet där vi har en fågelholk där svartvita flugsnapparen har sitt bo. Jag var så seg på att få upp kameran. Jag vet inte om ni, jag ska försöka klistra in så att ni ser. Men... ja, hur som helst, alltså det var, de verkligen attackerade den här ekorren som sprang liksom högst upp i trädet, försökte fly, men både liksom honan och hanen, mamman och pappan, bara liksom flög runt och attackerade och dök på den liksom. Röra. Filma lite medan mamma är borta. Kolla. Oj. Nej men. Hej. Du är så van med kameran. Oj. Oj oj oj. Åh. Pruttili prutt. Skulle man kunna säga. Skulle man kunna säga. Hej. Kolla in den här sötnosen. Hej. Påminner lite om, jag vet inte om du vet, sån här lördagskorv. Nej, inte lördagskorv. Lördagskorv, vad festligt. Nej, ja, verkligen. Lördagskorven. Portadello. Nej, vet du fan. Nej.
Och vi får smaka. Det ser riktigt gott ut. Men... vet du vad du fixar? Här har du mig. Och här har vi sötnosen. Dagens stjärna. En stycke utedusch. Jag kom på en sak. Två stycken sol. Vill du säga det nu eller kan du vänta i... Säg det. Förlåt att du körde den produktionen. Vad vill du säga? Inget. Jag sa att om jag ändå ska ha distanskloss så kan jag ha en längst in. Ja. Vi hade ju inte längst in på grund av lutningen. Så ska vi göra ordentligt på en gång. Nej, jag tycker det är bättre där. En bra plats. Vill du ha den ännu med in i kanten så kan vi absolut. Ja, men nu kan du inte duscha utan att störa sånt. De... alltså förstår du, då måste vi flytta den här längre bort. Ja. Nu ligger jag här och slappar. Daniela har åkt hem, vi hade det jättemysigt. Vi hade fixat som sagt lite brunch, supertrevligt med bebisgos och allting. Och sen så tog hon med jättefina till Leo så här luktärtor som... hon är duktig. Hon är ju duktig på att odla jättemycket och jag är ju sämst på det, så att det tog med till oss. Jag tänkte försöka passa på att sola. Så att jag skulle bli bättre på det i år. Men hittills har jag inte varit bra på det. Men det här bara att stanna upp. Lägga sig ner typ och bara njuta. Easier said than done liksom. Och speciellt när man har... ja men som Daniel och Leo som ofta har liksom... och nu Daniel han har mycket projekt med huset och håller på mycket. Nu håller han på och bygger där borta på liksom altangrejen. Och då har jag svårt att sätta mig och ta det lugnt. För då blir det lätt att jag känner mig liksom... dum, som att jag också måste vara produktiv, fast att jag själv känner inget behov av att vara produktiv. Jag kan lätt ligga på soffan en hel dag, men det blir som att jag inte jämför mig med dem, men det blir liksom så mycket mer påtagligt när Daniel är så produktiv att jag inte är det. Men jag har ju bestämt mig själv, för man måste se till sig själv först, att jag ska ta fler lugna stunder den här sommaren. Så jag tänkte passa på. Så jag svider om till bikini. Ligger och solar. Lyssnar på fågelkvittret. Alltså lyxen fortsätter. Idag blir det brunch. Kolla officina. Alltså hur gott. Jag har inte fått något brunchsällskap ännu. Men Dodde, du är här och redo. Ja, jag går ju bara vänta på liksom. På gain. Hej. Varför filmar du mig? Men, jag tänkte bara köra en liten snabb svepning så här. Det är ju inte... den här vloggen är jätterörig och jättehoppig. Jag känner att jag har filmat typ i en veckas tid. Och jag vet inte hur jag har filmat och när jag har filmat. Så jag ber om ursäkt om den är rörig. Det jag kan säga innan jag ska hänga tvätt här nu är bara... för er som har missat så ska vi alltså till Italien. Har ni tips på... ställen ni tycker att vi behöver besöka i norra Italien, så skriv gärna era tips. Vi kommer vara i Milano en natt bara, och sen Genua, och sen ner mot typ Massa tror jag det heter. Sen kommer vi göra alltså dagsutflykt eller så, liksom Toscana området någon vingård så. Sen kommer vi åka till Garda och vara där i 2 nätter, och sen kommer vi åka upp till Dalmiterna heter det va, tror jag, och sen tar vi liksom vägen Österrike upp. Så jag tänker så här, om ni har tips, eller kanske typ ställen så här Tyskland, Österrike, vad ni tycker vi ska stanna på vägen, så skriv gärna en kommentar. Som sagt, vi kommer vara borta i typ 2-3 veckor. Jag tänker att jag tackar för mig nu. Vi gör så, som sagt. Det blev kanske en konstig vlogg. Jag behöver se över nu hur jag ska vlogga under sommaren. Jag tror att det kommer bli så att det blir bara en video i veckan. Jag vill inte ha någon press på mig när vi är i Italien. Sen kommer det ju bli 2 gånger i veckan utöver det. Men just
Men just när vi är i Italien så tror jag nog att det bara blir en gång i veckan. Men jag tackar för mig, tack för att ni har kollat hela vägen hit. Och tack för att ni finns, för att ni skriver och kommenterar så fina saker. Jag uppskattar var och en av er. Vi ses snart igen. Puss och kram.